Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag på morgonen har jag varit på Ullared, eller GKs i Ullared. Och jag har gjort, I did some damage. Ni ser ett berg här, här under är en stor gul påse. Jag har grejer här, ni ser mitt stökiga vardagsrum. Här bortom är alla adventskalendrar som jag har öppnat i år. Det är ju min grej på julkalender säsongen att öppna adventskalendrar. Ni ser också lite stök, ni ser massor. Och jag tänkte att vi skulle prata om allting som jag har köpt idag på GKs Ullared. Och det blev inte riktigt så mycket som jag trodde, eller jag hade inga förväntningar. Jag ville köpa lite julklappar till mina syskonbarn, jag ville köpa lite adventskalendrar och jag ville köpa lite smått och gott. Så jag tänker att vi hoppar in i den här videon och gör en hedlig gammal haul. Och jag börjar väl bara helt enkelt i ett hörn. Det första är här på golvet. Och det är den här. Och jag hoppas inte min systerdotter lyckas klicka på den här YouTube-videon. Men den här ska jag alltså ge bort i julklapp. Och det är en helt enorm OMG surprise. Och för er som inte vet vad det här är, det vet ni säkert om ni har ungar i den åldern. Min systerdotter är 7 år gammal och hon älskar de här surprises. Så den här ska hon få i julklapp utav mig och min fästman Fredrik. Och it's a lot. Hon får ingenting annat i julklapp utav oss. Den är verkligen så himla cool och fin. Jag hade inte tänkt att köpa en så här dyr julklapp till henne, men jag kunde inte låta bli. Alltså jag såg den här och bara hon skulle dö. Den här kostade 999 kronor, om jag inte missminner mig. Och det fanns en ännu större som kostade 2200 kronor, men det tänkte jag, shit, hon är bara 7 år gammal. Men mitt jobb är ju ändå att skämma bort mina syskonbarn. Det är mitt livsmotto. Så jag har alltså köpt den här först och främst till min systerdotter. Jag köpte också en hel hög med kläder och lite leksaker och så till mina syskonbarn på östkusten. Alltså min mellersta syster, hon har 2 stycken barn. Och jag köpte massor av kläder och så där. Men min pappa som jag var med på GKs idag, han... vad ska man säga, tog med dem för att han ska dit imorgon. Så att alla kläderna och det fick åka dit, så fick hans, eller barnens mamma re ut det. Till mina, jag har köpt mer leksaker och sånt, jag tror att jag går igenom det direkt. Det här är en pixikalender, och för er som inte vet vad pixikalender är, så är det här en alltså det är massa små böcker, alltså en bok om dagen hela december. Och den här ska min systerdotter Freja få. Så den har hon, den har jag köpt till henne. Sen har jag också köpt lite, ni vet, bilar. Det är en grej, det är flera av mina syskonbarn som gillar bilar. Så det här är till 2 utav dem. Och det önskades bilar, och gärna bilar som man liksom kunde öppna dörrar på och så. Det kan man på några av de här. Så de här köpte jag. Ingenting utav dem var jättedyr, jag tror typ så här 159,90. Och den här monstertrucken kostar också 99. Tyckte de här monstertruckarna var så jävla söta. Jag vet inte om mina syskonbarn kommer tycka det, men jag tycker det. Så jag köpte lite sånt till dem. Och det är som sagt julklappar, så det är ingenting som de får nu. Jag köpte också den här, och den får kanske min systerdotter Moa, som ni hör ganska ofta om på min YouTube-kanal. Den här får hon nog någon gång. Det är samma som jag köpte den stora LOL surprises åt, när hon är här och typ sover över eller så. Det är alltså lip smackers, typ läppbalsam med smak typ, i den här LOL surprise leksaken. Det är strawberry, blueberry, raspberry och vanilla. Och de här var inte alls dyra, men jag bara såg den och bara gud, hon älskar ju det. Alltså hon älskar ju smink och allting, hon är verkligen som sin moster. Så den har jag köpt till henne. Sen köpte jag också till henne, gud vad hon är bortskämd då. 2 stycken adventskalendrar, en kanske hennes föräldrar vill ge till henne. Men jag i alla fall kommer vara avsändaren på ena. Och jag älskar Harry Potter, och det gör också hon. Så en Harry Potter adventskalender och en Barbie adventskalender. Båda var billigare än vad jag kunde hitta på nätet. Men jag kan inte säga exakt hur mycket billigare. Men definitivt billigare än vad de var någon annanstans jag har sett dem. För de här hade vi kikat på i förväg. Så de har jag också köpt till mitt bortskämda lilla snorungen Moa. Det var det jag köpte till barnen då, förutom det som jag redan har skippat iväg. För pappa tog ju som sagt med det när han lämnade mig hemma idag. Till oss, mig och Fredrik, min fästman, så har jag köpt nya kuddar. Vi köpte ju en ny säng i våras. Och det var long overdue, vi hade en så sliten säng. Och vi älskar sängen, vi är jätterida med den, vi älskar våra täcken, men vi hatade kuddarna. Framförallt Fredrik, så det här är deras Caesar kuddehög. Fredrik hade önskat en kudde med mycket fodring. Jag kan ta upp den för att jag ska lägga dem här i sängen sen.
Nu ska vi se här. Det är ett litet, okej, den är plomberad men det är lugnt. I have already given away. De gamla kuddarna tog min pappa med sig hem. Skulle göra sig av med eller om de behövde extra kuddar och så. Men de är alltså så här, de är alltså ganska höga. Och det är ganska mycket fyllning i dem. Det är inte, vad heter det? Det är inte, de här är veganska liksom. Eller, alltså det är i alla fall, jag kan inte säga att de är helt veganska. Det står ju inte, men här står det. Det är bomulls kambrik. Ja, vet fan. Polyester i alla fall. Det är alltså inte dun i den här, det var det jag skulle säga. Men de är jätte, de har mycket bounce och mycket så här. Jag hoppas att Fredrik kommer gilla de här. Så det köpte jag 2 stycken var till oss. Och de här kostade, om jag inte missminner mig, 169 kronor. Which I am very excited about. Så jag ska slänga bort dem lite här. Jag vet inte varför jag ställer fram allihopa. Det är inte så att jag behöver visa alla, men jag slänger bort dem lite här så att vi har lite utrymme att visa resten. Men jag är skittaggad på nya kuddar. Så jag hoppas att Fredrik kommer att bli nöjd med dem. Nu skakar det lite för jag slängde iväg. Den här tröjan som jag har på mig har jag köpt. Och det är, de hade flera Marvel-tröjor. Men den här tyckte jag var mest nice. Jag älskar ju superhjältar och Marvel. Och den här var från här avdelningen på GKs. Men jag köpte den i XXL. Och den är inte jätte stor i storleken. Jag hade lätt kunnat ta en större för att jag hade velat ha den lite mer som oversize, typ bara till leggings liksom. Men nu blir det mer som en t-shirt, typ till jeans eller så. But I really really love it. Jag har testat de här sakerna, ni ser det i bild, alla kläderna som jag har köpt, det är inte jättemycket. Men jag vill i alla fall visa lite hur de ser ut på. Och den här kostade, om jag inte missminner mig, 129 kronor. Så inte alls mycket. Jag har köpt lite adventskalendrar, för ni vet ju att det är min grej. Först så är det ett sminkkit ifrån Depend. Det här är deras House of Beauty. Den här kostade under 100 kronor om jag inte missminner mig. Ni får verkligen vara okej med att jag inte minns alla priserna. Och jag tänker inte sitta här i videon och leta på ett kvitto. Alltså jag gör inte det, jag är ledsen. Men det är i alla fall 2 stycken mascaror. Ögonskugga. Det står bronzer, men det är ju tydligt ett rouge. Och sen är det 3 stycken lipgloss. Den här tänkte jag att vi skulle testa i någon typ av kommande sminkvideo om ni vill det. Om ni vill att jag ska visa dem. Men jag tycker det är jättekul att Depend har några såna här sminkkit. Jag har ju redan öppnat deras adventskalender. Den fanns inte på GKs, jag trodde den skulle göra det. För de har så mycket Depend-produkter. Men det här är i alla fall deras House of Beauty av Depend. So that's really nice. Jag ställer väl den, jag vet inte, jag ställer väl den på marken här nedanför. Sen har jag köpt 3 stycken adventskalender och de kommer ni få se på kanalen. Jag kommer öppna dem den här veckan eller nästa. Det här är Technics Cosmetic Advent Calendar. Så det här är den då som är marknadsförd till kvinnor. Givetvis kan män också ha den eller icke-binära. Men det är den som är marknadsförd till kvinnor och jag ska berätta precis varför jag säger så. Det är för att jag har en till ifrån Technic som inte är det. Den här har jag aldrig sett innan. Det här är också ifrån Technic och det är deras Men's Stuff Toiletry Advent Calendar for Men alltså. Och ni har frågat om fler manskalendrar eller sådana som är marknadsförda till män eller pojkar eller icke-binära för den delen, eller kvinnor för den delen. Jag tror inte att den är liksom så, men den är marknadsförd på det sättet i alla fall. Och den här är väldigt stor som ni ser. Den är lika stor som min överkropp. Men den köpte jag också, så den kommer jag öppna på min kanal. Och sen så köpte jag den tredje. Jag köpte alla som fanns förutom 2 och de har jag redan köpt, men de finns också på Dollar Store. Men det här är, vad är märket ens? Christmas Sparkle Cosmetic och Toiletry. Ah, chitchat är det ju. Och jag öppnade några sådana här förra året också på min kanal. De här brukar finnas, alla de här 3 kalenderna brukar finnas på Dollar Store och Rusta och så. Jag har som sagt varit och köpt 2 stycken från Sense Beauty på Dollar Store. Och de kommer på min kanal. Och minst en av dem, kanske båda 2, fanns på Ullared också. På Ullared så fanns också Niveas adventskalender som jag har öppnat på min kanal om ni är sugna. Den kostade, om jag inte missminner mig, 329, så ungefär en 100-lapp lite drygt billigare på Ullared. Det fanns också några andra kalendrar som jag redan har öppnat, men inte jättemånga. Det brukar faktiskt finnas flera adventskalendrar på GKs än vad det fanns. Det är ganska tidigt än, vad är det nu? Nej, det är, vi är ändå i november. De borde ha fått in dem om de skulle få in dem i år. Men det här är alltså Chit Chat Advent Calendar. Den här videon kommer att bli så lång. Det var alla stora grejer då. Sen går vi vidare till kläderna som jag kommer dra igenom lite grann.
Jag skulle egentligen inte ha några kläder, men om jag orkade gå igenom klädbutiken eller kläddelen lite mer, så var det tjocka tröjor som jag behövde, och det hittade jag flera stycken stickade som jag tycker om. Sen blev det några saker till, som till exempel den här Marvel t-shirten som jag tycker mycket om. Det första här då som jag visar är en stickad tröja som är lite kroppad, alltså den är inte så lång, och jag kommer att ha den typ till ett par höga jeans eller så. Det är en stickad svart med ganska grova stickor, och jag köpte den här i XL, och det är 129 kronor. Jag tyckte den var jättefin, den heter Holly. Jätte jätte gullig. Sen köpte jag en stickad tröja som man kan ha både öppen och stängd med knappar. Jätte jätte fint, även den här är väldigt grovstickad, och nästan alla de här har väldigt stora armar, vilket jag tycker om, så att det blir så här puffigt och mysigt. Och den här har jättefina knappar tycker jag, stora markanta. Den här fanns i flera färger, svart, brunt, grått, som jag köpte grönt tror jag, och rött. Jag var väldigt sugen på den gröna, för den var typ som en vad ska man säga, typ en mintgrön, nästan lite smutsig grön så här. Men den fanns inte i min storlek, och den här köpte jag då i storleken XL också, och den kostade 159 kronor. Så det tyckte jag också var jätte jättebra. Jag är ganska frysen av mig på vinterhalvåret, och jag har verkligen typ två stickade tröjor, så det gick jag hem på verkligen. Och det fanns hur mycket som helst, verkligen hur mycket som helst. Nu pratar min klocka med mig, sorry. Sen så sprang jag på den här när jag hjälpte min pappa med ett annat köp till en annan person. Så sprang jag på den här typ lite, ja, jag har ju visat, jag klipper ju in här, men det som är lite längre, grå, melerad nästan, kappa-ish, eller mjuk, den ser nästan lite kostymig ut. Jag testade den över en tjock tröja idag som jag hade på mig, och tänkte att, men den är lite för tight, så det kommer bli bra, för att jag ska ju bara ha den över en t-shirt. Nu när jag testade den så tyckte jag att den var lite tight i armarna. Ni får hjälpa mig att avgöra om det är värt eller inte. Jag, en av mina kompisar ska åka till Ullared typ i veckan, för jag hade ingen energi idag att testa saker, och det brukar jag göra, men eftersom det var typ koftor och så, så testade jag dem bara ovanpå mina kläder. Och om det är någonting jag inte gillar, så kan hon lämna tillbaka det till mig. Men det här var i alla fall XL, och den här kostade 199 kronor. Och jag tyckte i alla fall att den här var hur fin som helst. Och det var den största storleken, så att om jag inte gillar den så får jag lämna tillbaka den, men det är okej. Vi bor ju bara en timme ifrån Ullared, så vi åkte en ganska kort runda idag. Vi var där i strax över 3 timmar, det var otroligt lite folk. När vi kom, vi var där när de öppnade, då var det nästan inget, det var helt tomt i varuhuset. Sen blev det ganska mycket när vi åkte hem runt 9:30? Nej, 10:30 typ. Jag kommer inte ihåg exakt när vi åkte. Nej, lite senare, ja, skitsamma. Men det var i alla fall så. Sen köpte jag en lång röd kofta. Jag är inte så jätteröd av mig som person, men jag tyckte att den här var så himla fin. Jag gick förbi den, det var typ det sista jag la i min korg. Och det här är Sincerely Loved, var som ett stort, vad ska man säga, de hade hela märket liksom. Och den här kostade, jag har den i 52-54 i för 149 kronor. Jag tycker det var jätterimligt, alltså stickade tröjor på H&M, Lindex och så kostar alltid typ 349 eller mer. Så jag tycker att alla var väldigt rimligt prissatta. Och den här röda tycker jag var jättefin, den här kommer jag älska. Och jag älskar också att de är, när de är så öppna, jag kan bara slänga på mig dem typ om jag fryser lite eller ska gå en snabb kissrunda med hunden och så. Jättefin röd. Sen köpte jag en lite tajtare, den är också stickad, nu har jag tagit av den här, ser jag helt konstigt, men stickad med lite så här halvpolo, väldigt tajt, jag älskade den här. En del kanske hade, den fanns i större storlekar, nu ska vi se om jag hittar lappen bara. Det här är i alla fall en XL och den fanns i större, jag hittar inte lappen nu, den är ju såklart här på insidan. Den här kostade 129 kronor, fanns också i massor av färger, den är som lite, jag vet inte vad man kallar det, men den är väldigt tät stickad och inte speciellt tjock. Så den var jättefin också, jättenöjd. Och det sista är klädverk som jag absolut egentligen inte behövde. Stickade tröjorna och så, det behövde jag, för jag hade så himla lite. Jag behövde inte en jacka till, men jag älskar ju teddy. Det här är en svart teddyjacka. Fanns i brunt, fanns i grått. Fina knappar, det är lite det här grå-ish på knapparna. Den här var bara så fin. Jag älskar också att den faktiskt satt ganska tight, för att väldigt lätt i teddy tycker jag, så blir det väldigt så här puffigt och stort, och det tycker inte jag att den här blev. Jag är jättenöjd med det här köpet, och det var verkligen någonting som jag inte behövde, but I really liked it, so I bought it.
Så det var alla kläderna tror jag som jag köpte. Nu ska jag vända mig lite om och gräva i den här. Jag köpte ett par till Fredrik, ett par sådana här mjukisshorts. De här var från Strömberg som är som en lite finare kollektion om man ska säga. De känns jättelyxiga, det är bara sådana här korta shorts. Ni kan ju tyvärr inte få någon inklipp för att det är inte jag som ska ha dem på mig. Den här är i kostade 199 kronor. Och jag tyckte att den här var super nice. Det blir som sagt som mjukis slacks till Fredrik som man kan ha inomhus och så. För att ibland, Fredrik är ganska varm av sig så han vill inte alltid ha långa mjukisbyxor på sig inomhus. So that was really nice. Låt oss se om den här klädhögen håller här. Holly fick också kläder. Kolla! Han fick en liten. Det är en väldigt liten typ strumpedräkt med hål här för benen. Med lite jul. Jag tänkte att det kunde vara kul. Fredrik ska ju vara nästan hela december. Nej, typ 2 veckor i december hos min mamma. För att vi ska åka utomlands. Och då tänkte jag att han kunde ha den här när de ska ha lite julmys. Jag tyckte den var jättesöt. Kostade 59 tror jag. Så löjligt. Löjligt nice. Så Fredrik och Harley fick varsitt plagg. Jag har köpt en, jag har pratat om det på min Instagram ganska länge. Jag beställde en Oral-B tandborste och sen när den kom så kom den sönder och sen har jag inte beställt en ny. Och då var det någon som sa när vi hade bestämt att vi skulle till Ullared, men de har jättemycket sånt på Ullared. Och det hade de. Och det här är ett twinpack. Och jag har redan, jag köpte twinpacket för att pappa behövde en ny. Så pappa fick den svarta. Jag behövde den rosa. Jag har tidigare haft en Philips som jag tyckte jättemycket om. Men den har gått sönder, alltså den har jag använt i många år. Så här ser den alltså ut. Och det här är alltså jag valde den här efter, det var inte exakt den här jag hade beställt. Men jag valde den här efter de behoven jag har. Det här är en Pro 3. Det fanns jättemånga fler, jag tror att jag betalade 699 för den här. Och då var det med båda i. Och den här är då, det som är viktigt är att den varnar, alltså den blinkar här längst upp när man borstar för hårt. Och det brukar min tandborste, nej tandborsten brukar inte säga det. Tandläkaren brukar säga att jag borstar lite för hårt. Så, ja, och sen så är det, finns lite olika modes och den säger också till när man har borstat färdigt. Det fanns sådana här med, man kan, du vet, lägga till app och sånt, men du vet jag kommer inte använda det. Jag kommer använda det första 2 veckorna, sen kommer jag inte göra det något mer. Så jag köpte den här och jag är väldigt nöjd. Jag ska testa den direkt efter den här videon. Och till den så köpte jag också, jag ska se om jag kan hitta de här. Köpte jag också, kom igen, where are you? Nej, det spelar ingen roll, de kommer sen. Jag köpte också borsthuven, ett 5-pack tror jag, så att man byter borsthuvudena i tid. Mycket viktigt. En annan sak som jag tror att många kan relatera till i mitt liv och alla andras, det är att aldrig i hela våra liv så matchar strumporna. Och jag och Fredrik har nästan lika stora fötter, han har en storlek större än mig. Jag har väldigt stora fötter, så Fredrik och jag har väldigt lika. Och jag har köpt helt nya strumpor som alla matchar. Och jag ska slänga ut alla våra gamla strumpor. Alltså jag orkar inte mer. Så nu får vi bara ha dem här. Och jag köpte egentligen 3 sorters strumpor. Vanliga svarta. Det här var liksom typ ett, det här är 10-pack för 10-pack för 59 tror jag eller något sånt. Helt vansinnigt. De här är 80% bomull, polyester, 17% och 3% elastan. Och när jag googlade lite snabbt vilka som hade varit de mest populära strumporna på Ullared så var det de här. Så det köpte vi, så jag ska slänga ut varenda liten strumpa. Och ni kan säga, men Margareta vad du slösar, men alltså jag blir vansinnig på en daglig basis. För att jag aldrig kan hitta rätt jävla strumpa alltså. Så jag ska slänga resten i textilåtervinningen. So about this. Sen så köpte jag till Fredrik, han är en sportsockperson. Åh, ja just det, jag bara, det är det här jag har köpt, men jag ska berätta strax. Jag köpte 3 paket med Puma sportsockar. För Fredrik jobbar ju som sjöman, för er som inte vet det. Och han har typ arbetsskor och sånt. Och han gillar helt enkelt sportsockar. Han använder vanliga också, men han använder sportsockar också. Så jag köpte 3 stycken såna här från Puma. Och det är deras regular crew. Och det är 3 par i varje. Så jag tänker att han kanske kan ta med en sån här till jobbet. Så ska vi ha dem alla 2 hemma typ. Really nicely. Så han fick i alla fall det. Sen köpte jag ankle socks. Och det köpte jag, vi har väldigt sällan vita strumpor på oss.
Men det kan ju vara bra att ha ifall jag typ använder mina vita skor och så brukar jag gilla det. Det är ett 7-pack med såna ankelsockar. Och så 2 stycken 7-pack med svarta ankelsockar. Fredrik gillar inte de här så mycket, så de är mer för mig. Men jag älskar det. Och speciellt på typ sommaren eller när jag har typ, ibland har jag du vet ankeljeans så att det blir en liten glipa. Och då vill jag inte ha höga. Så det var alla strumporna. Det var verkligen så här, det var ett av dagens missions. Kuddar, strumpor och Pepsi Max. Fredrik önskade sig Pepsi Max. Så jag köpte, nu ska vi se. Jag köpte 2 stycken sån här SodaStream smaker i Pepsi Max. Och en faktiskt med Pepsi Max Lime. Jag har ju smakat Pepsi Max Lime, alltså den som går att köpa i butiken. Jag vet inte om den finns hela tiden, men så. Men de köpte jag, de här kostar 39 kronor på Ullared. Och det är inte jättemycket billigare, därför köper jag liksom inte 100 miljoner stycken. Och om ni tittar på min gamla Ullareds haul när vi var där kanske för ett halvår eller lite mer sen. För som sagt, vi bor inte så långt ifrån. Då köpte jag massa till vatten och så. Och det har jag fortfarande lite kvar, men ingen Pepsi Max. Så de önskade Fredrik sig. Så de, jag ska ställa de här framför mig. De har jag köpt till honom. Jag köpte lite såna här, brukar jag också prata om att vi går igenom ganska mycket. Det här är återförslutna fryspåsar. Jag älskar det för att jag brukar frysa ganska mycket saker och så plocka upp sidvis. Vi grillar ganska mycket och då är de här perfekta för att marinera. Vi grillar året runt så att det går verkligen åt. Och jag gillar att de här är extra kraftiga. Och jag gillar Ullareds variant mycket bättre än alla andra grejer man kan köpa på typ ICA eller vad som helst. De här är bäst. Och de finns vanligtvis i 2 storlekar, men det fanns bara de stora in i lagen nu. Så jag köpte bara de stora, helt enkelt. Ja, jag slänger väl de här framför mig, vad spelar det för roll? Diskmedel. Väldigt tråkigt, men det är liksom sånt där, det kostar typ samma som Maxi, men lite billigare, du vet, en 5 eller du vet så. Och jag tycker att det är värt, och våran diskmedel tar snart slut, så jag tänkte jag köper lika väl en. Och jag köpte en lite större den här gången. Förra gången köpte jag med 2 olika dofter, ett med äpple och en med typ den röda, vad det nu är, granatäpple eller något. Och de var väldigt härliga, men jag gillar ändå original Yes allra bäst. Så jag köpte en 1050 ml Yes, helt enkelt. Nu kommer vi snart till lite skönhet. Jag köpte också 2 stycken sån här avfallspåsar. Vi köper ju aldrig någonsin i hela världen en plastpåse i butiken längre. Eller någonsin, någonstans. Så det behöver man ju liksom, vad ska vi annars slänga soporna i? Så det köpte jag 2 såna där. Lite bakplåtspapper. Jag tog 2. Det var nog ändå... Ja, alltså vi tog precis slut om som jag köpte för ett halvår sedan. Så det här är ju inte direkt någonting man går igenom jättemycket. Men nu tror inte jag vi kommer åka till Ullared ganska mycket. Säg det till mig nivåer när jag bara I wanna go, I need to buy stuff I don't need. Men det här är i alla fall bakplåtspapper. Och det är, det är så jävla lyxonödigt egentligen. Ingen behöver ju bakplåtspapper. Det är bara diska plåten. Men det är så gött att slippa. Så, I bought that. Sen köpte jag min ultimata, om ni har följt mig på Instagram, vilket ni borde göra. Jag heter samma sak där som jag gör här, eller ja, Margareta Gras med 2 A. Det här är min absoluta favoritdeo och jag har köpt den här flera gånger utanför. Jag testade en sån här från Ullared sist och det här har blivit, jag vill aldrig annat ha något annat. Så jag köpte 4 stycken, det här är Rexonas Maximum Protection Cream. Och den här är så jävla bra, ni kanske ser den, det är stor chans att det ligger den där bak i på hyllan typ, för att jag kan inte leva utan det här. Det här är numera, oavsett vad jag någonsin har nämnt, någonsin min absoluta favorit deo. Den är så himla bra. Kostar 69 på Ullared. Alla brukar alltid säga, när jag länkar den här på typ Lyko, så säger alla det bara, de är inte mycket billigare på Ullared. De är inte jättemycket billigare på Ullared. De kostar 69, de brukar kosta 99 på typ Lyko eller något. Och då man kan alltid använda en 20% rabattkod till exempel. Och så. Så att de blir inte jättemycket billigare, men... ändå värt att slippa beställa. Det här var typ en av 2 sakerna som jag hårdade lite den här gången. För att jag inte vill run out of it. Det har hänt 2 gånger jag har börjat använda någon annan nu. Jag bara va? Men jag har en ny hemma redan. Men här var såna här till tandmaskinen. Tandborsten. Såna här extra borsthuven. Nu tror jag att jag börjar lägga här i så jag slipper böja mig ner. Jag har gjort illa min rygg för er som inte visste det. Sen tänkte jag att jag skulle göra en. Jag pratar om den där strax. Först så pratade jag om det här. Det här hade jag inga planer på att köpa. Men jag gick förbi det och bara, jo, det ska jag fan göra. Margaux har ju släppt ett eget märke. Margaux är ju en influencer. Det här är X by Margaux. Och jag köpte allt. Jag tänkte att jag skulle recensera det.
Det här är Crème de la Crème Body Lotion. Vi har Handsome Hand Soap. My Fushy Intimate Wash. Bon Bon Body Scrub. Rock'n'Roll Deodorant. Och Ola La Shower Gel. Och jag följer inte Margot. Jag har inte direkt någon åsikt om henne. Eller jo, det har jag kanske, men det är inget vi behöver prata om i den här videon. Men jag kunde inte låta bli, för att det här är en liten snackis på internet i skönhetscommunityt. Så jag köpte alltihop och tänkte att jag skulle göra någon typ av liten recension. Kanske inte en hel video här på YouTube, men på något sätt kommer ni få en recension på de här om ni är sugna på det. Which you should be, tycker jag. De lägger tillbaka här i hörnet så att jag inte bråkar. Jag har köpt lite sånt här som jag alltid köper. Det här är livets bästa tofsar. De är liksom nästan i tyg, eller vad man ska säga. De har inget spänne, de har inte heller, och det är det jag gillar mest, ingen limklump, ingenting. Så de sliter väldigt lite på håret, och jag älskar de här. Tyvärr så är jag den mest tankspridda personen på den här jorden. Vet jag lägger en tofs, jag vet inte. Jag förstår inte vart hårnålar och tofsar tar vägen. Men nu har jag i alla fall köpt några. De här kostar, de är inte jättebilliga. 9,99. Alltså det är inte jättemycket pengar för bara 6 stycken. Och jag lägger bort de här dagligen, så jag har köpt några stycken. Very nicely. Jag har köpt 2 stycken paket med Gundris wipes. De här använder jag främst för att ta bort swatches typ på händerna när jag sitter och filmar och sånt. Otroligt, it's a must for me. Jag älskar de här. Och de är blöta och bra och väldigt snälla. Jag gillar de gröna bäst, för jag tycker att de är snällast. Harleysen har ju givetvis fått något. Det var mer tofsar för övrigt. Harley har också fått, alltså, ni som följer mig mycket och inte bara är här för haulen skulle ju skratta när ni, alltså alla vet ju hur mycket bollar Harley har. Men han älskar de här, och de här, jag ska inte pipa med dem nu för att då kommer han springande här och ska ha allihopa. Men han älskar de här, och han liksom skalar hela så att allt ludd är borta. Och sen pipar han med dem tills pipen går sönder, och då slänger vi dem. De här är bäst, Kongs är bäst. Det här är hans absoluta favoriter. Det här är inte riktigt den minsta storleken, det finns liksom en mindre. Men de här är godkända tycker han. Min hund är väldigt liten, han väger bara 3,5 kilo. Men han älskar de här, så jag köpte de här. Jag ska gömma dem snabbt sen, så att han inte ska ha allihopa idag. Bara baten. Och de är också billigare, jag kan inte säga hur mycket billigare, men kanske en femma mot Arkenso. Inte jättemycket, vi brukar handla dem på Arkenso. Så att ja. Sen köpte jag då såna här rakbladsknivar till ögonbrynen. Det köper jag alltid. Anledningen till att man går igenom de här ganska mycket är för att de ska vara väldigt väldigt vassa och nya när ni använder dem. Använd dem inte för många gånger. Ni kan få småsår, du vet, finnar och sånt, för att det är liksom orenheter på bladet som är svårt att få till. Och jag lägger liksom inte massa tid på att desinfektera de här och så. Så ögonbrynsknivar ifrån Depend, och Depend gör de bästa. Så jag köpte 2 stycken trepack. Jag har några stycken kvar från förra gången, men de går åt. 'Cause I'm a hairy bitch. Sen köpte jag då grejer till en sminkvideo, om ni vill ha en. Jag köpte det där Depend-kittet som jag pratade om. Och det använder jag gärna. Jag köpte också ett penselkit som många, när jag gjorde en liten sån här på story idag och visade allting på Ullared, så sa ni, kan du inte snälla testa lite penslar? De här tror jag aldrig att jag har testat. Det här är Nicolais 10-piece set, och den här kostade, om jag inte missminner mig, 129. Jag tar inte gift på den, men jag tror att det var 129. Så jag köpte ett litet borstkit. Jag köpte en ögonskuggspalett ifrån Technic. Jag köpte en av mina mest älskade foundations, alltså Physicians Formula. Det är så kul att de har Physicians Formula nu. Det är deras Healthy Foundation, och jag har den i LC1. Jag har en mörkare färg bara i min kollektion just nu, så jag tänkte att jag köper en ljusare så att jag kan börja använda den lite mer. Den här är fortfarande inte jätte ljus. Som ni ser, jag är väldigt ljus, och den här är inte så, men jag kommer undan med den här färgen. Det har jag gjort förut. En liten sån här också köpte jag, för att jag är så jävla skitig under naglarna ända sedan jag slutade bygga naglar. Jag har ju liksom inget, ja, i brist på bättre, jag fick en infektion på mina naglar, så jag fick sluta bygga dem. En allergisk reaktion först, och sen blev det en infektion. Och därför har jag inget liksom, ingen hud som stoppar under naglarna, så jag blir hur skitig som helst. Bara jag gör inte ens någonting. Så ny sån där har jag köpt. Ett puder ifrån Technic, deras Vitamin C Translucent Finishing Powder, Dewy Setting Spray. Jag köpte en Vitamin C Brightening Primer. Jag köpte en läppolja ifrån Technic, en läppmask, alltså en vårdande sån. Sen köpte jag en Gold Elixir Facial Oil, ett Brow Kit, en The Highlighter Wand och en kajalpenna. Och det var tamma satan det.
Det finns jättemycket smink på Ullared och de har precis byggt om hela sin skönhets vad heter det, område, så det är hur fint som helst och det finns hur mycket som helst. Det vill ha verkligen taggad, jättekul. Någon gång ska jag åka dit och typ fota och sånt mer. Men det var liksom inte läge idag att gå runt och fota massa och liksom så. Men det var det som jag köpte på Ullared. Jag hoppas att ni är taggade. Jag hoppas att ni tyckte att det här var en kul video. Sorry att jag inte säger alla priser, men alltså det, jag orkar inte, jag är ledsen. Tack för att ni tittade. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och missa inte mina adventskalendervideor. För att alltså jag har gjort 90 stycken vid det här laget i år. Och de är roliga att titta på. Ha det så bra nu. Hej då!